Hej och välkomna till ännu ett avsnitt av Sportsnack. Idag sitter vi på Helsingborgs golfklubb i Viken. Och det är inte så långt ifrån där du bor, Tobbe. Just det, Lerberget. Man kan inte få allt, men Viken är väl nära nog. Har du varit här mycket på golfbanan? Ja, jag brukar gå, som jag sa till dig, Valla. Jag brukar gå och valla hunden här ute. Nej, det gör jag inte. Lite ner, längre ner på stranden. Men man går lite här med viss rädsla för att bollarna viner om huvudet. Det är samma när man kör bil här. Den är enormt smal banan. Mm. Är det Sveriges smalaste rent om? Så kan det vara. Ja. Och då kommer vi osökt in på vår gäst idag. Valle Danvid, framgångsrik förbundskapten i golf. För det kan man väl säga, att du är väldigt framgångsrik. Ja, det har varit två väldigt bra år med mycket titlar och mycket guldmedaljer. Och så ja, jag kan leva med det. De här två åren som du har varit förbundskapten, vad är det bästa som har hänt? Ja, det är ju VM som nu gick av stapeln för 2-3 veckor sedan, där vi blev världsmästare med damerna och tar brons med herrarna och därmed också världens bästa amatörnation med jättelandet inom golf, USA på andra plats. Det är en fantastisk känsla. Ja, du har väl lite funderingar kring det också, Torbjörn. Kring? Kring golfens vara eller icke vara, eller hur? Ja, just det. För det är ju så här man snackar med folk som spelar golf. Även folk som inte spelar golf. När sporten golf kommer upp så pratar man ofta om kris idag. Ni har ju ändå 581 000 tror jag var medlemmar enligt förbundets hemsida, och det är ett av de största förbunden fortfarande, men det blir ju mindre och mindre, man läser om konkurser och sådär. Skulle du vilja kalla det kris idag? Nej, kris är ett alldeles för starkt ord. Det som händer nu med golfen är att vi genomgår en förändring, och det speglar sig i samhället. Du nämner siffran 580 och den tror jag stämmer rätt bra. Då ska man veta att det är alltså de som är medlemmar i en golfklubb som tillhör Svenska Golfförbundet. Sen vet vi med en viss säkerhet att det finns förmodligen 90, kanske 100 000 ytterligare människor som spelar golf. Men det är i form, precis va. Alltså det som vi oftast kallar pay and play, eller som man ute i världen kallar för public. Krisen idag är det ju att det finns en del anläggningar som inte håller måttet, och folk håller i pengarna idag med alla. Där är det ju kris i finansvärlden. Det kan man kalla kris, tycker jag. Men det påverkar också. Och det är ett stålbad. Jag tror det är bra för golfidrotten, för att det är ett sätt att höja ribban. I en intervju i HD så har du sagt att överklassstämplen har tvättat bort från golfen, men att gubbstämplen sitter kvar. Hur menar du då? Säg så här, när du är innanför golfens väggar så... Men det finns inte det här med överklassstämpel. Alltså det är... Du är grabb bland grabbarna och tjej bland tjejerna. Men yngre människor som inte spelar golf, det är ju det här gamla. Jag menar, jag har väl hört det i många år att gå där och slå på en boll som ligger still. Och, ja, ni har säkert hört det båda två. Och det är kanske tufft att tvätta bort. Och där tror jag Golfförbundet har en mycket stor uppgift att alltså, göra det till action. Dagens ungdomar, de tar en innebandyklubba och börjar lira. Ska du spela golf så kanske du ska sätta dig ner det första då och titta en regelbok. Och det är alltså inte häftigt idag. Det måste vara mycket, mycket snabbare action. Hur är det? Vänta lite. Vi pojtar där. Vem ser mobilen? Nej, ber om ursäkt. Vi är tillbaka igen. Det var en mobiltelefon som ringde, så gjorde så att din mobiltelefon, min säga. Mobiltelefon ringde. Vi fick avbryta intervjun. Ja. Du drog upp att hade jag varit framgångsrik golfare så hade jag fått betala dyrt straff. Ja, vi har ett par regler. Och telefon avstängd på träffar. Kommer du inte tid till middagen så betalar du den själv. Och är du inte tid till samling och viska på träning eller tävling, så ditt eget ansvar tar dig dit och... Men hur är det med mobiltelefonen ute på banan? Den regeln har man ändrat. Tidigare var det ju två pliktslag om den gav ljud ifrån sig. Och nu... jag kan inte, men alltså, du får inga pliktslag. Sen är det ju en... Jag menar, det har lite med etikett att du ska inte bli störd om du är ute och lirar och ringer din baksving. Tala om långsamt spel. Hur är det med dina golfkunskaper? Tack för den. Ja. Jo, långgolf, som jag visar säga... Skruvar på den nu. Får man säga det först? Absolut.
Okej. Jag begränsar väl sig till några runder i Bohuslän under min studietid där. Okay, har du handicap? Jag har lite ont i armen. Ja, oh, det är en klassiker. Ja, ja, men du har inget handicap? Nej, det har jag inte. Nej, du då? Nej, det har jag faktiskt inte. Men jag tror mig var ganska bra på att skicka iväg bollen några meter. Och det kanske vi ska försöka idag också. Vi ska testa lite senare, men jag måste fråga dig. För en fråga, nu är det snabba kast här, men en fråga som har delat Golfsverige lite grann. Förbundet och medlemmarna är ju det här med Europatouren, svenska tävlingar i Sverige. Eller tävlingar på Europatouren i Sverige. Har ju delats på flera banor hittills, men från och med 2010 ska det gå på Brohof utanför Stockholm. Vad tycker du om det? Att det ska vara på samma bana varje år? Vi mister Europatouren. Alltså den frågan är tudelad. Nu är jag rätt initierad. Jag har ju tidigare jobbat på PGA och alltså, om man ser det med idrottslagsögon så är det otroligt positivt. För jag är övertygad om att de anläggningar som finns här nära oss, Vasatorp med nya TC-banan, Barsebäck med den tradition de har att arrangera den här typen av tävlingar. Och sen den nya banan PGA National här i Malmö. Och man har redan träffat, så jag vet att de har träffat IMG, Annika Sörenstam och hennes företag är med. Så att som sagt, ur idrottssynpunkt är det oerhört positivt. För det kommer innebära att vi får fler bra tävlingar till Sverige. Marcus Ekdahl brukar ju få ett litet uppdrag ibland i sportsnack, även den här gången. Jag vet inte, du är rätt så impulsiv när det gäller sport i övrigt. Mm. Har du slått sönder de klubbarna? Jag har inte slått sönder klubbar, men det är lite det här sällskapsresan när man skickar ner hela bägen i vattnet. Funkar det inte riktigt så kan det bli lite ilska, men förhoppningsvis inte idag. Hur är du, Valle? Humör, spelare? Nej, det är... Jag var där fram till 1984. Då fick jag och min fru Rita vår första grabb Andy som idag då är 24. Och det var en jättetuff förlossning. Och sen den dagen så har jag insett att golf, det är inte hela livet. Den här grejen du berättar med klubbarna i vattnet, ni vet att det har hänt. Har det? Ja, och det är den största inom svensk golf som gjorde det. Känd hockeyspelare. Ah, Sven Tumba. Det var en. Han, det är också sant att han gick tillbaka, det var på Bokskogen i Malmö, och drog upp den och hämtade bilnycklarna och släppte ner den igen. Mm. Så det är en sann historia som har blivit en riktig anekdot. Klassiker. Det kommer bara avslöjande hela tiden på sportbloggen. Här. Just det. Och här kommer det riktigt stora avslöjandet, för nu är det dags för er att begära ut på banan. Ja. Vi ska sikta på 100-skylten. Den som kommer närmast där vinner uppdraget. Och då är det jag som börjar. Jag ska försöka undvika. Du känner dig fri att kommentera både swing och klädstil och liknande. Klädstilen är suverän. Den är suverän, det är golflikt. Den försvann rätt långt bort, va? Ja, den var rak i 35 meter sen stannade den. Men den var mitt på skylten. Ja, det var ju det. Det var toppen lite där. Nu, ska vi prova? Nu är det du som... Nu ska jag inte störa det här, men vad har du för handicap? 1. Uppdraget avslutat och hur tyckte du det gick? Jag fick nästan utslag. Det var inte riktigt bra, Marcus, men ja, du gjorde så gott du kunde ju. Ja, precis. Mm. Jag vågar slänga mig ut i allt möjligt. Vi är segern till Valle. Ja, det gör vi i alla fall. Och med det så får vi tacka för oss och vi är väl tillbaka nästa vecka. Ja, och vi kör tillbaka till Fagra Lerberget, Valle. Ja, gör vi. Vi svarar för männen och bor där. Just det. Tack så mycket för idag. Tack för att du ville komma. Trevligt. Precis. Spelar han fortfarande?